Hej, jag heter Ann-Marie Eklund-Levinder och jag jobbar på Stiftelsen för internetinfrastruktur som kvalitets- och säkerhetschef. Jag ville passa på att bjuda in er till internetdagarna i höst som går för 13:e gången och jag har varit med ända från början. Vi brukar ha på senare år säkerhetsfokus som är ett väldigt, väldigt viktigt inslag och jag tycker det är naturligtvis jättespännande. Och det har varit ett väldigt uppskattat pass på de flesta internetdagarna som vi har haft det. I år så har vi en keynote som jag är väldigt stolt över att kunna välkomna till oss, och det är Mikko Hyppönen från F-Secure. Han kommer att berätta lite grann om trender, utveckling, varför man utvecklar skadekod, hur den distribueras och vad är motiven och hur ser framtiden ut. Och för att vi ska få lite mera djupdykning på det området så har jag kallat till ett seminarium, eller bjudit in till ett seminarium som jag kallar för Mästarnas mästare, där namnkunniga personer kommer att göra en fördjupning genom att de kommenterar det som Mikko sa tidigare, och ni kommer att få möjlighet att ställa frågor och utveckla det området. Det ser jag mycket fram emot. Ytterligare en sak som vi tar upp, det är avbrottshantering i molnet, för det är ju någonting som ändå har varit på tapeten det senaste året. Det har hänt en del större incidenter, får man väl lugnt påstå, som har drabbat både den som levererar tjänsterna men inte minst kunderna till de som leverera den här typen av tjänster. Och det tror jag är också en väldigt viktig aspekt som man kan ta upp inom säkerhetsområdet. Det kommer naturligtvis att vara mycket, mycket mer på de här dagarna. Framförallt med säkerhet, som är då min stora grej. Så vad jag egentligen vill säga är välkomna. Jag hoppas jag får se er där. Hej då!